Oh, what can I need? Get online. Gameplay. But see, damn it, Coca-Cola, vanilla. iPhone 11. Let's keep going. iPhone 11. Start on the other side. Vad händer nu då? So you can invite only session. Invite only session. King. What the hell? Shit! Oh! So dead!
Swin. Öppna fan. Öppna, smattan. What can the best mechanic in LS do for you? Fixa på så här. Jag ska sälja. Nya race här för att testa. Oj. Slip repair, automatic repair. No. Vicky ska Victoria ska hämta ut sin iPhone 11 idag. Någon kommer hem. Hända! Thank you.
kan så här. Spela. Så får man datorn här funkar. Titta! Ett läpp. Ja. En fakta på Svensson. Svensson testar här. Så ett av fem av fem här banan. Mr. Chiles testar. Bookmarked. Races. Oj! Satan. Tråkig bana. Tre av fem. Upp igen då. Yay! Jag ska inte bygga en race igår, men mina konsoler är trasiga så jag gick inte att bygga. Sänka ner saker går inte för att knappt spaken för oss. Okej. Ja. Det var inte väldigt bra. Det var inte väldigt bra. Men det är väl ett mål där. Yes. Merhaba. Merhaba. Hey. ABC. Det var snabb bana. Det var ganska tråkigt. Måste man vara trasslad där? Satan, jag skulle bli trasslad. Så nu borta. Den startar inte här. Datorn startar ännu inte. Hello. Dator. Bota inte från USB-n här. What?
säger. Jag ska boosta. Boostas då. Boostas. Hej. Bra ni då. Yo. Oj. Oh. Yeah. Chilis. Här har vi det. Här banan är. Chilis. Så är det. Chilis. Jaha. Nu är det varmt. Nu är det varmt. Jag svettas. Vad skola? Skolan gick jag 20 år sedan. Det finns ting här heller. Inget. Spela här då. Get online. Bös. Ja. Ja. Många. Ja. Vänta. Åh. Visa. Åh. Vad är det? Ja. Också ett coach race. Ja. Åh. Alltså hon. Vad en gör. Ja. Ja. Du är fin. Du är fin, du är fin. Tjocksnygg är jag bara. Lisa. Vad är det? Okej. Jag kan inte sitta kvar här. Vad är det? Vad är det här? Vad är det här? Oj, här var runt. Hej, målar.
Ja. Tjock snygg Gary, voilà. Tjock snygg Gary. Visa! Tjock snygg Gary, voilà. Här, hos mig. Tråkigt race. 3 av 5. Oh. Så jag har fått datorn att bota från USB-stickan här. Jag får datorn att bota från USB-stickan här. Fel. Seg jävla status. Fan, seg jävla. Segen är. Bota från USB-stickan heller, fan. Bota inte från USB-stickan heller. Botas. Bota från USB-stickan. Ja. Ja. Oh, spela
hörru. Spela hörru. Ja. Här har ni för det. Här provar jag. Både och. Tjejer och klarar annars. Fucking gay. Inte gay. Som dig. Nej. Get all in. Burning down! Vatten. Var ska man då? Var ska man? Oj. Here.
Nu har hun flået hele det her. Der. Nej, jeg må lukke op! Tag mig til sekunder, du så. Stopp grejer du altså. Halvveis. Måste kjøre mål. Slipp på det F. Herregud. Fusk. Møndes halvveis. Ja, stopp. Utforska reiset. Fann da, kjør da. Utforska reiset. Hei! Vatten. Vatten. Nå er vatten. Det her er spennende. Her er det 5 av 5. 5 av 5. Her er det. Långt reis kan det være. Da. Herregud, hva er det her? Elsker. Long race, man. Long race. Long race, kill. Long race, kill. Hi, boys. What are we doing?
Vilken har du haft? Den har haft. Den har haft. Ha, det var bort. Så hittar inte den här nya resan att du kommer. Boken. Jag hittar inte den här sparat. Hej! Oj! Vilka tjejer! Jag hittade den här sparat. Nej. Där har jag. Miss. Hos mig. Hos mig klar. Ser jag lite av honom. Hos mig.
skota från USB-stickan i jäkel. En bot från USB-stick. Bota från stickan i den här jäkel. Sete. Bon. Getting out. Kör då! Fan. Kör då! Kör fast också. Kör fast också. Vad är början? Hej! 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 Fan, kör då! Hej, vad är det här? Kör då. Kör, vad är det då? Vad är det då? Vad är det då? Vad är fan? Krascha bara. Vad tror du? Jag reser mig till vagnen. Jag reser från till vagnen. Kommer ingenstans. Så nu ska vi se. Du vill bli bryst.
Sjokkinger jeg,
någonsin. Det är bra. Det är bra, Lise. Snygg. Gaming. Hej! Jag visar hur man tar. Träffa folk i förrgården. Igår i förrgården var det lite killar och tjejer. Hej, får jag ta en bild? Åh, får jag ta en bild med dig? Får jag ta en bild med dig? Abisa? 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 Hos mig. Hos mig. Ja, hos mig. Det vet man inte. Är videon fortfarande på här? Jag ska kolla en video för att kolla en video. Jag ska kolla en video för att kolla en video. Jag ska kolla en video.